Nu är det skolstart igen och många barn ska tillbaka till skolan. Och för vissa är det väldigt, väldigt roligt och för andra så är det en stor klump i magen. Som förälder så är det väldigt lätt att man blir upprörd när man får reda på det här. Det finns en risk att man kontaktar mobbarens föräldrar och i och med det så finns det också en risk att man skapar en konflikt som kan bli ohanterbar. Man behöver prata med skolan. Det är skolans ansvar att se till att det finns ett förebyggande arbete mot mobbning och kränkning. Och det är skolans ansvar att se till att uppkomna situationer hanteras. Det står inskrivet i skollagen. Och om man pratar med skolan och de säger nej, det där var säkert bara en tillfällighet eller du inbillar det bara. Då behöver man vända sig till barn- och elevombudsmannen. De arbetar på uppdrag av skolans elever. Det är en statlig myndighet, men de ser till att skolan sköter sitt uppdrag. Och de representerar barnen när skolorna har misskött sig, det vill säga inte tagit sitt ansvar. Hej, hej! Hej, hej! Och de skolorna som lyckas, så finns det också en värderingsgrund, en gemensam värderingsgrund hos alla som jobbar på skolan och som vistas på skolan. Ja, eleverna jobbar också på skolan. Så städpersonal och de som jobbar i matbespisningen och lärare, elever, allihopa har någon sorts gemensam värdegrund. Och man har enats om någon sorts gemensam bas för hur ska vi ha det på den här skolan. De skolorna når väldigt långt i sitt arbete mot mobbning och kränkning. Därför att alla är medvetna om vad som gäller. Rädda Barnen har tagit fram ett material som heter För en tryggare skola. Det är som en sorts verktygslåda som skolor kan använda för att titta på de här olika komponenterna. Till exempel, hur gör man en likabehandlingsplan, en årsplan? Vad behöver finnas med där? Det kan vi hjälpa till med. Vi kan coacha skolorna i det arbetet. Så ta dig tid att sitta ner med dina barn och prata med dem. Om du förstår att det är någonting eller om du misstänker att det är någonting. Det kan ta en stund för barnet att berätta att det är så. För att det är skamligt att bli utsatt för kränkningar. Men var där, var närvarande, lyssna på dem och visa att du är på deras sida.